Hej och välkomna till Futurions seminarie om facklig styrka. Vi sänder här ifrån digitalt som så många av oss just nu, och lite grann av det vi kommer att prata om handlar just om det digitala arbetslivet och vad det betyder för förutsättningarna för fackligt arbete. Det här seminariet tar sin utgångspunkt ifrån en nyskriven rapport som Anders Kjellberg, professor i sociologi i Lund, har skrivit på uppdrag av Futurion inom ramen för ett demokratiutvecklingsprojekt som Unionen är huvudman för. Och med på seminariet här deltar utöver då Anders Kjellberg som har skrivit rapporten också Martin Linder som är ordförande i Unionen, Ann-Therese Enarsson, vd på tankesmedjan Futurion, Marie Karlqvist från Unionenklubben på Scania och Sofia Wahlne som också är på Scania men här företräder arbetsgivaren och företaget. För er som inte tidigare har lyssnat på Futurions seminarier är vi en tankesmedja med fokus på arbetslivet i framtiden och vad det betyder för arbetstagarna, för fackföreningarna, för samhället och hur man kan möta upp mot de samhällsförändringar som sker. Våra ägare och huvudmän är TCO och TCOs medlemsförbund. Varmt välkomna hit. Seminariet går att se nu här live på vår Facebook och kommer också att gå att se i efterhand. Den rapport som Anders Kjellberg pratar om kommer också att gå att hämta ner eller finns redan att läsa och hämta på Futurions hemsida. Så varmt välkomna, och med det så lämnar jag ordet till Anders. Ja, tack. Och rapporten har jag i min bakgrund och den ser ut så här. Vad det facklig styrka finns på Futurion, även på min hemsida på Sociologen. Och nu ska jag prata om 11 styrkedimensioner som jag har i PowerPoint. Men jag kommer inte att ta upp alla utan ett urval av dessa. Men den här PowerPoint i PDF-form, den går att ladda ner från min hemsida på Sociologen. Dels en PowerPoint-version och dels en textversion med några fotnoter. De här 11 dimensionerna av facklig styrka, de avgör ju tillsammans den samlade fackliga styrkan hos ett fackförbund eller en centralorganisation. Och därmed hur väl man kan tillvarata medlemmarnas intressen. Det spelar ju även arbetsgivarnas styrka, inställning och andra aktörer in för slutresultatet. Och jag tänkte börja med den organisatoriska styrkan. Vi ser väl snart här uppräkningen av alla 11. Några av dem hoppar jag över. Den organisatoriska styrkan, där är det framförallt 3 aspekter som är av intresse. Men en kombination av hög facklig organisationsgrad, facklig arbetsplatsorganisation, alltså en fackklubb eller motsvarande, och ett fackförbund som tecknar centrala kollektivavtal. Det här kan man kalla en sorts facklig treenighet där de olika aspekterna förstärker varandra. Och den fackliga organisationsgraden, om den är hög, då blir det ju lättare att bilda en arbetsplatsklubb och att argumentera för att den ska få så mycket tid, betald arbetstid som möjligt, de som är med där enligt förtroendemannalagen, att på arbetstid utföra fackligt arbete. Ju fler som är med i facket, desto större chanser är det också att klubben blir aktiv och att den kan visa upp resultat. Och om många är med i facket på en arbetsplats, då förstärks de sociala normer som säger att man ska vara med i facket. De kan ju annars vara rätt svaga. Om vi går till den fackliga arbetsplatsorganisationen, då gäller det ju det motsatta också. Om det finns en sådan,
Det främjar en hög facklig organisationsgrad. En klubb är ju något som kan kontakta medlemmarna och de potentiella medlemmarna, eller som man medlemmen kan kontakta för att få hjälp i olika avseenden. Och om det finns en klubb, då tenderar de här normerna att man ska vara med i facket förstärkas. Och utan en klubb så kan man inte uppnå så mycket resultat heller på arbetsplatsen vad det gäller arbetsmiljö och annat. Och genom den här PowerPointen har jag genomgående grönmarkerat exempel på en framgångsrik klubb, eller klubbar. Det är flera arbetare och tjänstemannaklubbar vid Volvos motorfabrik i Skövde. Det var ju meningen att den fabriken inte skulle tillverka elektriska motorer för bilarna. Men den här klubben vände på det och lyckades övertyga företagsledningen att satsa 700 miljoner på att så småningom gå över till elektriska motorer. Annars hade den arbetsplatsen kanske på sikt lagts ner eller krympt väldigt kraftigt. Och fackklubbarna är ju väldigt viktiga, för det är den enda organisationen de anställda har på arbetsplatsen för att representera sig. Företaget har ju i förväg ett överläge genom själva företagets organisation, eller förvaltningen är ju en organisation alldeles bortsett från att om man sedan är med i en arbetsgivarorganisation också. Klubbarna är viktiga för att anpassa de centrala kollektivavtalen till de lokala förhållandena. Och den tredje benet, eller delen av den här treenigheten, det är att det finns centrala kollektivavtal som tecknas av fackförbund. Och man kan säga att det svenska facket är så starkt som det är just genom en kombination av centralisering och decentralisering. Alltså att vi både har arbetsplatsklubbar och starka fackförbund som tecknar centrala avtal. Utan centrala avtal så har klubben inte så mycket att stödja sig på. Och tenderar att bli väldigt svag och det blir inte så mycket medlemmar. Så har det gått i Storbritannien sedan man i stort sett avvecklade de centrala kollektivavtalen i privat sektor. Det är bara 15% av de brittiska löntagarna i privat sektor som täcks av ett kollektivavtal. Ja, de svenska facken, ett styrkemått är att man inte har några öppningsklausuler i avtalen. Alltså att det kan bli sämre förhållanden och villkor på lokal nivå än vad som är tecknat i det centrala avtalet. Så är det i Tyskland, så är det i Finland. Och ytterligare en styrkedimension av det här är att de olika facken håller samman, samarbetar. Och så var det ju inom verkstadsindustrin när dåvarande SIF, CF och Metall bildade en gemensam organisation 92 som sen utvidgades till facken inom industrin. Och man tog initiativ till industriavtalet som kom 97. Och den här fabriken i Volvo, där samverkade klubbarna från Unionen, IF Metall, Sveriges Ingenjörer för att driva på och ta initiativet till att det blev tillverkning utav, eller kommer att bli, utav elektriska motorer. Man höll samman och samarbetade. Och några utvecklingstendenser är ju att den fackliga organisationsgraden i Sverige har minskat en hel del, men det har vänt under senare år. Och i år verkar det som att facken ökar med ungefär 75 000 medlemmar totalt. Unionen och Kommunal är de som ökar mest. Det kommer i en Arena idérapport som presenteras om en vecka lite mer detaljer om det. Annars är det så att tjänstemännens organisationsgrad har gått ifrån arbetarnas. Så där har det skett en styrkeförskjutning kan man säga inom det fackliga
lägret. Och även en viss nedgång har det blivit allmänt av andelen medlemmar som täcks av en arbetsplatsklubb. Och det är en utmaning för facket att bygga upp klubbar på arbetsplatser som inte finns. Och att de, eller på arbetsplatser där det inte finns någon klubb. Respektive att få klubbarna att vara så aktiva som möjligt. Och det visar sig att särskilt bland tjänstemännen har andelen aktiva eller förtroendevalda av medlemmarna minskat sedan mitten av 90-talet. Så en stor utmaning att få fler förtroendevalda ute på arbetsplatserna. Och facket, det bygger på en viss gemenskap eller sammanhållning bland medlemmarna, och en grund kan ju vara just arbetsplatsen, men på samma arbetsplats har samma arbetsgivare. En annan att man har samma yrke, och där har vi ju yrkesfackföreningar, Sveriges ingenjörer, arbetsplatsbaserad, vertikal är ju unionen. Ja, en del förmåner som fackliga inkomstförsäkringar, den vänder sig ju till individen. Viktigt för att rekrytera medlemmar, och där kan man inte vara så kallad gratispassagerare, utan man måste vara med både i facket och avkassan för att kunna ta del av en inkomstförsäkring. Och unionen har ju rekryterat många medlemmar på så sätt, och det har också medfört att andelen som är direktanslutna till unionens a-kassa har sjunkit. Man är med både i fack och a-kassa i högre utsträckning än tidigare. Och det här om man är med i facket eller ej, det har inte bara att göra med attityder utan också en strukturell individualism. Alltså många som jobbar ensamma har en lös anknytning till arbetsmarknaden, eller distansarbete blir också mer ensamarbete som kan äventyra gemenskapen. Och det kommer Antres väl in på så småningom här. Ja, sen finns det något som heter strategisk position i produktionen. Och där är det så att globaliseringen gör ju att företagen har lättare att flytta produktion och andra verksamheter till andra länder. Det tenderar att försvaga facken. Men som sagt var, Volvos motorfabrik i Skövde kommer att bli kvar. För där hade man en strategisk tillgång, ett testlaboratorium för elmotorer som den högsta ledningen knappast kände till ens. Det var ett triumfkort där. Institutionell styrka hoppar jag vidare till här, och man kan säga att bara förekomsten av kollektivavtal är en institutionell tillgång. Ungefär 90% av alla anställda i Sverige har ett kollektivavtal på sin arbetsplats. Och det gör ju att den svenska partsmodellen innebär ju att staten har en ganska tillbakadragen roll i lönebildningen. Vi har varken allmängiltig förklaring av kollektivavtal eller lagstiftning om minimilöner. En annan tillgång är att vi har statssubventionerade fackliga a-kassor. Det har också gynnat den fackliga anslutningen. Ideologisk idébaserad styrka. Där kommer man in på det är viktigt att påverka den allmänna opinionen. Det är också ett motiv för förbundssammanslagningar, att man får en starkare röst i den allmänna debatten gentemot staten och så vidare. Att man kan påverka agendan och försöka sätta den, alltså vad som är möjligt och önskvärt att uppnå. Det kallas ibland problemformuleringsprivilegiet. Och sen har vi något som heter problemlösningsprivilegiet, alltså att man har idéer om att man ska lösa problem, inte bara vilka de är. Och det gäller, ofta är det ju företagsledningen
som sätter agendan, om vi går ner på arbetsplatsnivå, om det är bolagets styrelsemöten där det finns fackliga representanter, kan ju de bli ganska passiva, eller man, ja, det är företaget som liksom sätter agendan. Men det är inte omöjligt för facket att ändra på det, att ta initiativ. Och det lyckades man just med inom Volvo när det gäller att rädda fabriken i Skövde genom att man övergår till elmotorer så småningom. Ja, och en dimension kallar jag kunskaper och förnyelseförmåga. Utan en lokal kunskapsuppbyggnad har man inte lyckats i Skövde från fackens sida. Och kunskaper, det är inte bara fråga om förhandlingsteknik och kunskaper om lagar och avtal också, utan idéer hur man ska skapa goda arbetsplatser. Och här är ju facklig studieverksamhet en väldigt viktig del. Den har ju tenderat minska sedan 90-talet, och det har blivit minskade statsanslag till arbetsmiljöutbildningar och annat. Det är viktigt med kunskapsutbyte mellan olika fackliga nivåer, mellan lokal och central. Strategisk förmåga, det har att göra med hur man förmår från fackets sida använda de maktresurser som man förfogar över. Och här är det viktigt att ha en dialog med medlemmarna om prioriteringar i en demokratisk organisation. Och det finns olika modeller för hur facket verkar. Man kan göra saker för medlemmarna, servicefacket. Ja, engagera medlemmarna så de själva deltar i utformningen av den fackliga politiken. Eller göra saker tillsammans med medlemmarna. De här förekommer i verkligheten allihop, för olika ändamål. Medlemmarna ska till exempel kunna servas av facket, få hjälp i tvister med arbetsgivaren till exempel. Så det är liksom en renodling, men i verkligheten är de kombinerade eller förekommer alla. Och att offensivt möta utmaningar på lokal nivå. Det har jag redan tagit upp där exemplet med Skövde. Och man samverkar då olika klubbar med varandra i det här fallet. Och man kan säga att om vi ser på utvecklingstendenser nu, så är det bland annat under coronapandemin så har, som jag nämnde, medlemstalen ökat kraftigt i flera fackförbund. Det blev sån osäkerhet så många gick med både i fack och a-kassor. Och det är ju stora förändringar av arbetsmiljön, både för de som jobbar hemifrån och på arbetsplatser, sjukhus och annat, där pandemin har satt skyddsverksamhet och annat på hårda prov. Det är väl ungefär vad jag hade att i korthet säga om några av dessa dimensioner. Men mer finns att läsa i rapporten och i den här presentationen som jag har på min hemsida som heter 11 dimensioner av facklig styrka. Då får jag tacka så länge. Hemsidan, det är bara att söka mitt namn på Google så kommer man ganska snabbt till min hemsida på Sociologen i Lund. Nu hör jag inte. Tack Anders, jätteintressant att lyssna på dig. Det är en spännande rapport. Det kan jag nog tala för de flesta av oss som har läst den. Jag har haft förmånen att följa den också under den tid som den har skrivit. Tycker du bidrar med flera intressanta reflektioner. Du har ju skrivit om facklig organisering under lång tid. Och därför kändes det viktigt att också be dig att titta lite djupare på just det här med det lokala facket. Och inte minst när
arbetslivet förändras. Det är väl ingen hemlighet att det är lättare att organisera stora arbetsplatser med klubbar, men finns det någon forskning eller kunskap om just ska man säga, arbetsplatser där väldigt många är utspridda? Alltså det som väl nu händer med till exempel distansarbete. Finns det någonting där som du kan säga någonting om? Ja, det är en helt ny arbetsmiljö för väldigt många. Och där finns det ju ett antal undersökningar som visar hur folk uppfattar att jobba hemifrån. Att ja, man tycker att man kan jobba mer självständigt effektivt istället för att sitta i stora, stökiga, aktivitetsbaserade kontor. Men det blir ju ett problem för facket om man inte kommer att vara på sin reguljära arbetsplats eller om man bara träffar vissa av arbetskamraterna. Eller sitter i särskilda kontor där man samlas från olika företag ute i bostadsområdena. Så mycket forskning om just den fackliga verksamheten under hemarbete så här har ju inte gjorts, utan annars har ju, det finns ju en tendens sen tidigare att utvecklingen har gått i motsatt riktning. Jag tänker då på skolan. Där satt ju lärarna ofta hemma. Man hade hemmet som kontor egentligen och förberedde lektioner, rättade skrivningar. Sen när skolan kommunaliserades så blev det ju krav på att man skulle finnas på plats i skolan och delta i massa möten och annat och aktiviteter och även under sommaren. Jag bara ville nämna att utvecklingen hade för hundratusentals lärare gått i motsatt riktning. Ja, tack Anders. Du kommer att få komma tillbaka senare här i det avslutande samtalet. Som sagt, mycket spännande rapport. Jag tänkte nu lämna ordet till Ann-Therese Enarsson som är vd för Tankesmedjan Futurion, som ju har deltagit i ett antal samtal och producerat ett antal studier om just detta med bland annat distansarbete. Och jag tänkte att du, Ann-Therese, skulle få berätta lite grann om de utmaningar vi står framför oss, inte minst ur ett fackligt perspektiv, men även mer generellt. Ja, tack Kalle. Jo, men jag gör några reflektioner när Anders redogör för hans utmärkta studie. Och den första är ju den som många av oss har fått erfara, det vill säga att pandemin faktiskt accelererade den utveckling vi redan var inne i. Så att pandemin helt enkelt har fungerat som en katalysator helt enkelt på arbetsmarknaden. Och därmed så har vi också fått erfara att vår transformationsförmåga har väl fått mätas, har ju liksom blivit mätt med ett lackmuspapper kan man väl säga. Och ju längre vi... Om man säger, ju längre vi är inne i den här sociala distanseringen, ju längre så att säga, vi är inne i pandemin, den är ju långt ifrån över, även om vi ser kanske ljus i tunneln snart, så etablerar vi och befäster våra nya vanor och arbetssätt med mera. Så att, vad som har hänt är att framtiden den kommer ju väldigt mycket snabbare helt enkelt. Och att vad som blir viktigt nu, om jag bara på, generellt, det är att vi behöver dra ut nya linjer. Vi behöver ta ut nya riktningar och göra nya scenarios. Och aldrig förr har väl just scenarioanalys och framtidsbilder varit så viktigt som nu faktiskt. Det är väl den första reflektionen jag gör. Och det jag tycker Anders mycket liksom cirkulerar kring, det är den fackliga styrkan, det är själva relevansen. Så länge det finns nya problem att lösa och det finns värden att värna och hur vi bäst gör det i en tid där liksom både arbetsplatser och arbetsuppgifter förändras så snabbt i grunden som det gör nu faktiskt. Och att just att vi nu fokuserar på mycket på kärnverksamheten är väl det jag reflekterar över. Jag ser en annan grej jag reflekterade över med anledning av dragningen var väl också framtidssäkerhetsindex. Det är alltså ett index som Futurion har tagit fram där vi frågar alla arbetstagare på svensk arbetsmarknad hur man upplever sin attraktivitet eller liksom sin anställningsbarhet och så vidare i
för morgondagens arbetsmarknad. Och det har ju fullständigt rasat botten ur där, kan jag säga, under, av förståeliga skäl förstås, under pandemin. Men vi ser en ordentlig självförtroendekris där bara hälften av arbetstagarna känner sig liksom attraktiva på arbetsmarknaden. Och det är ju någonting som vi måste, så att säga, också ta till oss. Men det Anders lyfter är ju just distansarbetandet liksom, som en utmaning. Och det är klart att det är det. För att vi har ju haft arbetsplatsen som norm, som fysisk plats. Vi är proffs på att organisera fast anställda på fysiska arbetsplatser. Och nu så det har vi tränat väldigt länge på, va? Nu ska vi också på något sätt delvis ställa om, för jag menar, det är mycket som talar för att det hybrida arbetssättet som vi nu är sakta, så att säga, glider in i, det kanske största experimentet hittills, är ju det som vi måste förbereda oss för. Det vill säga att vi kommer vilja jobba delvis från annanstans, inte nödvändigtvis hemma, utan från någon slags distansoberoende. Till att kunna liksom docka in på våra arbetsplatser. Kanske ett par dagar i veckan med mera. Så det är väl det här som är en önskan från många fackliga medlemmar och arbetskraften i stort. De som har haft möjlighet till att kunna jobba på distans. Och man upplever ju, precis som Anders sa då också, att man har många, det har inneburit en del svårigheter med arbetsmiljöfrågor, men absolut, det är helt nya arbetsmiljöfrågor som dyker upp i en sån situation som vi har lyckats hantera utmärkt, tycker jag, under det här året som har gått, men fler kommer ju. Och jag tänker på det att många upplever ju ändå och har mått också ganska bra, för man har upplevt att man har fixat sitt livspussel helt enkelt på ett annat sätt. Och vad som vi står inför nu, det handlar ju om liksom den här arbetsplatspusslet snarare. Hur ska vi ha det på våra arbetsplatser? Liksom? Vad blir mest rättvist? Vad är lämpligt? Då har man liksom ens en sån policy på plats många gånger? Vet vi vad vi själva tycker och vill om den här utvecklingen? Och det som jag möter mycket på arbetsplatser just nu generellt, det är väl också det här att man... Även liksom arbetsgivaren kliar sig lite grann i huvudet och tänker hur vi behöver öka vår kreativitet. Vi behöver bli mer sociala även på våra arbetsplatser. Så där för att bygga kultur och bygga liksom engagemang. Så att det är inte bara facken som sitter och funderar hur ska vi organisera nu när vi inte träffas, utan man ser även andra som klurar på det. Det finns många naturligtvis verktyg att få till en så sömlös övergång som möjligt här. Men det finns mycket för oss att fundera kring när det gäller den här förmågan att organisera. Även om vi inte alltid är på en fysisk plats. Här tror jag vi har mycket att lära av gamingkulturen och andra som organiserar på distans. Jag tror att det finns att vi kan bygga starka communities om vi bara tränar den muskeln betydligt mer och vågar innovera, testa. Just det sista om communities involvering var väl det jag tänkte följa upp med. Sen berörde du det. Men mycket av... Det som Anders berättade om, att det finns ju flera skäl till hur man identifierar sig. Dels kan man identifiera sig med ett yrke, om man är läkare eller journalist eller någonting sånt. Men den här identiteten som finns med företaget eller sina arbetskamrater. Kommer man att liksom känna att man är en del av ett gäng på samma sätt när man så att säga bara ses på Zoom-möten? Det är klart att man måste jobba hårdare, och det här är ju inte bara, som jag sa, viktigt för facklig organisering, utan det här är ju viktigt för även för våra arbetsplatsers på sikt överlevnad, för att även om den individuella effektiviteten och nöjdheten kanske har ökat, så att säga, av situationen att jobba på distans många gånger, så är ju ett arbete inte en enmansföreställning, det är lagets resultat. Och det är ju lagets resultat som även gör som levererar på våra arbetsplatser. Så att jag tror att vi ska våga testa och våga utmana. Jag tror att det kan vara lite liksom sviktande självförtroende hos oss själva där också. Att kanske tror vi på det här? Vågar vi prova och se att vi är minst lika bra proffs på att organisera, bygga kultur och tillhörighet i communities och på distans också. Jag tror inte det blir ett eller noll. Jag tror att det blir både och. Vi måste vara proffs på båda plan. Ja, tack Ann-Therese. Nu ska vi mera
göra en besök i verkligheten som en del brukar prata om. Eller vi ska prata med två företrädare för Scania. Vi som växte upp på 80-talet och vilket man också påminns om i en film som en man som heter Ove vet ju att i Sverige var man ju antingen Saab eller Volvo-människa. Och eftersom Anders valde att prata om Volvo så känns det ju bra att till viss del låta även Saab eller snarare Scania få fortsätta det här samtalet. Så jag hälsar välkommen Marie Karlqvist som är ordförande för Unionenklubben på Scania och ska ge oss en del av hennes erfarenheter. Efter det så kommer vi att släppa fram Sofia Wahlnäs som också kommer från Scania men företräder arbetsgivaren. Och sen kommer vi ha ett litet kort samtal med dessa två. Så välkommen Marie, ordet är ditt. Ja, tack. Jag har förberett och berättat lite grann om hur den fackliga organiseringen ser ut hos oss då. Scania ligger ju, den stora delen av huvudkontoret ligger ju i Södertälje och det är där min klubb hör hemma då. Vi är en ganska stor klubb, 3400 medlemmar. Vi har, på företaget finns det tre tjänstemannafack med egna klubbar och en IF Metall då. För arbetarna då. Bra samarbete, otroligt bra samarbete mellan tjänstemannafacken och bra samarbete med Metall också. Som jag tror vi allihopa tjänar på i fackliga om vi klarar av att samarbeta ihop. Organisationsgraden ser väl ut ungefär som 70% på tjänstemannasidan och lite över 80% kanske på verkstadssidan. Ganska traditionell industri. Vi i Södertälje då, vi har 70 förtroendevalda ungefär, varav 5 stycken jobbar heltid för Unionen då. Det finns en klubb på vår hyttfabrik i Oskarshamn och det finns en klubb också, Unionen klubb i Luleå då. Det är de tre orterna som finns i Sverige då. Och vi samarbetar med de klubbarna också väldigt mycket. Och sen överhuvudtaget då, tänker jag, representation då, så har vi ju förstås representation i Scanias bolagsstyrelse. Och sen har vi också, eftersom vi numera sen, ja, den 5 år tillbaka är ägda av Volkswagen, så har man en avknoppning av Volkswagen då som heter Traton. Där man har, Traton har en styrelse då i ett Europabolag då. Och där har vi också representation då. Tillsammans med de andra fackliga i Tyskland då. Det här kan ju vara, ha visat sig vara en bra grund för samarbete tidigt för oss på Scania. För att när man tillhör en större koncern med fler märken så ser man ju ganska fort att det finns ju saker som vi tycker likadant som företagsledning på Scania som man vill göra gemensam sak eller visa att man står linjerade på samma sak. Och det har gjort att vi har fått ännu bättre samarbete med företagsledningen på Scania tycker jag. Sen har vi också ett bra EVC-råd. Och det har också utvecklats tycker jag, om inte minst nu under pandemin när vi kan på ett bra sätt ha digitala möten, månadsmöten med alla EVC-deltagare i Europa. Vi har även utanför Europa några inbjudna gäster. Så att det finns många olika nivåer där vi samarbetar. Och vi har också väldigt tätt samarbete skulle jag säga med företagsledningen. Ja. Jag funderar också lite grann på det här med facklig verksamhet i den digitala tiden. Att det har funkat bra för oss, men det är säkert också för att de allra största delen av våra medlemmar jobbar hemma. Det finns en stor grupp som naturligtvis måste vara på jobbet, men alla jobbar hemma, då har det funkat. Vi har till och med lyckats hitta nya förtroendevalda under pandemitiden. Så det känns inte nattsvart i alla fall, men jag tror ändå också att det är otroligt viktigt att vara på plats och träffa medlemmar. Ja, ungefär så tänkte jag. Ja. Tack Marie.
Många har ju pekat på att det faktiskt har blivit en ganska positiv medlemstillströmning, i alla fall under början av pandemin. Är det någonting som ni också märkt av? Mm. Ja, vi ökade med 12% medlemmar förra året. Och den största ökningen låg där före sommaren. Det var som en oro, precis som det var någon som beskrev. Så en extremt stor ökning under förra året. Men vi har ökat varje år, men det är också beror på att företaget har anställt. Men vi ökar. Man vill vara med. Och uppfattar du att när ni pratar med företagsledningen att de lyssnar på er och tar er på allvar? Ja, absolut. Alltså, det är klart att det inte alltid ett sånt här stort företag fungerar på varje ställe, så att säga. Men företagsledningen är väldigt intresserad av vad vi har att säga. De involverar oss väldigt tidigt och är på riktigt intresserade av vad vi har att säga. Det tycker jag definitivt. Våran vd som vi har nu, vi kommer att byta vd framöver här. Men den nya har nog inte en annan uppfattning vad jag vet. Har också sagt att det är en lönsamhetsfråga att samarbeta och lyssna på facken. Så han har varit väldigt tydlig med det. Tack Marie. Du ska snart få komma tillbaka. Då ska jag släppa upp Sofia som kommer från samma företag. Men i alla fall ibland sitter på andra sidan förhandlingsbordet. Varmt välkommen hit. Tack. Ja, jag tänkte bara om jag får börja lite i det som är Scanias syfte. För jag tror de flesta känner oss ju som tillverkare av lastbilar och bussar. Men det syfte som vi har nu, det är ju då att bli partnerskapsdrivna ledare inom hållbara transportlösningar. En ganska lång och krånglig mening. Men i det där partnerskapsdrivna så ligger ju att ingen kan klara den transformation vi är inne i själva. Och Henrik, vår nuvarande vd, han brukar säga att det börjar och slutar med människor. Och lever efter detta. Och det är klart att människorna representeras ju av våra fackliga kollegor. Så att det är ett strategiskt samarbete som vi har med våra fackliga kollegor. Och som i alla relationer så är det kanske i någon liten utsträckning en fråga om tur. Men framförallt är det ju en fråga om en investering som vi båda gör. Både företag och fack i den här relationen. Och jag har fått frågan genom åren faktiskt. Hur kan ni ha så bra fackliga kollegor och hur kan ni ha det här samarbetet? Och jag tror att det i hög utsträckning är att vi gör det precis som vi brukar göra. Vi har The Scania Way och i det ligger våra värderingar. Och vi har också tillsammans med facken kommit överens om samverkansprinciper som bland annat är det här som Marie nämnde med tidig involvering. Och de här sakerna i kombination gör ju att jag upplever att Marie och hennes fackliga kollegor är långsiktiga, strategiska och ansvarstagande och lösningsorienterade. Så att det är väldigt lätt och bra att ha samarbete. Och ur företagets perspektiv så är det här superviktigt förstås. Så vi jobbar med mångfald och inkludering under rubriken Skill Capture. Och för mig är det självklart att ju mer perspektiv vi har på beslut och ju mer saker vi jobbar fram tillsammans, desto bättre resultat kommer det att bli och desto bättre kommer Scania att gå. Och inte minst i den här transformeringen som vi är inne i som alla andra, så är det så att för att göra det här på ett bra sätt så behöver vi jobba tillsammans. Och bara för att ta det historiska exemplet, och det var kanske där i alla fall jag verkligen såg den styrkan tydligt. Det var 4-dagarsveckan då 2009 och 2010 när vi tillsammans kom överens om lösningar som gjorde att när det vände så hade vi kompetensen kvar. Vi tog ett gemensamt ansvar för företagets ekonomi och kunde liksom starta upp. Vi behövde inte börja med att rekrytera när ordrarna kom tillbaka. Men det finns många exempel på situationer som vi har hanterat tillsammans som jag tycker är bättre tack vare det. Korttidsarbete, övertalighet,
Men också som Marie nämnde nyss, de här väldigt strategiska frågorna, hur vi ska organisera oss framåt, frågeställningar i gruppen och sådär. Så att jag tror väldigt mycket på den här samverkan, och jag tror att vi behöver faktiskt genomgå transformationen tillsammans, och då kommer det att bli riktigt, riktigt bra. Tack Sofia. Det låter ju nästan för bra för att vara sant. Det är aldrig någon gång som du eller andra i företagsledningen har svurit och sagt den där fackklubben, och vad jobbiga de är, de fattar inte. Alltså, faktum är att det är klart att det händer att vi tycker olika. Men som jag sa, med våra värderingar så är det ganska lätt. Vi vet att vi kommer att tycka olika ibland. Huvudsakligen tycker vi faktiskt precis samma. Vi har samma mål i vart fall. Men landar vi in i våra värderingar så respekterar vi varandra och kan tycka olika och vara förbannade också någon gång. Men det, vi skiljer på sak och person. Ja. Jag vet inte, Marie, du får hoppa in och säga om du har en annan uppfattning. Nej, men jag håller med. Jag minns inte att jag har svurit vid företagsledningen. Sen såklart finns det någon enstaka person som man har varit upprörd på ibland, och säkert som har varit upprörd på mig också. Men det ingår lite grann. Men det är lite för bra för att vara sant. Men det är så vi jobbar, tänker jag. Ja. Mycket har ju, nu är ni ett stort företag, så det gör att ni kanske inte är jätterepresentativa, men under de sista åren har ju bland annat arbetsrätten och turordningsregler varit frågor som har diskuterats ganska mycket i debatten, om man behöver se över arbetsrätten och partners roll och sånt. Om man tittar på liksom i praktiken, har ni uppfattat att det där är någonting som har varit ett problem, eller är det någonting som ni har liksom kunnat hantera med handslag, förhandlingar, personliga uppgörelser och liknande? Ni får prata fritt. Jag behöver inte hålla ordning på er, tror jag. Nej, men du har ju rätt i det att vi är inte representativa, därför att vi har... jag tror Anders hade en dimension där som var kunskap och förnyelsestyrka. Och det är klart att när man är så stora som vi är, så kan man ha det både på den fackliga sidan och på företagssidan. Så att, nej, jag personligen har jag igen upplevt att när vi har samverkat runt övertalighetsfrågor så har vi löst det på ett jättebra sätt och anpassat efter Scanias förutsättningar. Mm. Ja, det har inte varit en diskussion om LAS-listor och sådär, utan vi har hittat andra lösningar eftersom vi är så stora. I en artikel som kom i New York Times för några år sedan, där bland annat jag och även Martin Linder var intervjuad och citerad, så sa man "The robots are coming in Sweden is doing just fine". Och artikeln var ju lite grann att den svenska modellen fungerar ganska bra, därför att vi klarar av automatisering och strukturomvandling därför att vi har trygghetssystem, men även möjligheter till kompetensutveckling genom trygghetsråd som TRR och annat. Hur mycket av det ni pratar om handlar just om det här med kompetensutveckling, att så att säga, det är ett sätt att se att när kompetenskraven, teknikutvecklingen påverkar kompetenskraven, och då kan ju en strategi vara att man inser att vi behöver liksom växla till en annan uppsättning medarbetare. Ett annat sätt kan ju vara att se det handlar om att utveckla de medarbetare vi har. Och i verkligheten är det väl inte antingen eller. Men är det där en balansgång som ni känner att ni har behövt diskutera i ert företag? Jag tror företagsledningen har varit ganska tydlig på att vi ska inte liksom skicka ut 3000 för att ta in 3000 nya, utan vi ska försöka använda det vi har. Så det ligger väl som ett fundament, tänker jag. Jag vet inte hur Sofia ser på det. Nej, men jag håller helt med, och det går ju tillbaka lite, Marie, tänker jag, till vår hantering där 2009. Att det är ju, kompetens är ju inte bara vad man har med sig från tidigare jobb och plugg och sådär, utan det är ju också faktiskt att vara
att vara en del av Scania-värderingarna, att veta hur vi funkar på Scania och att slösa med det, med all den kunskap som man har om man har jobbat länge på företaget, det är inte så bra. Sen är det ju, och här diskuterar vi ju, hur ska vi hantera den strategiska kompetensfrågan? Hur ska vi veta vilka kompetenser vi behöver? Hur ska vi utveckla alla oss som är i bolaget på ett relevant sätt? Hur kan vi samverka i partnerskap här med fack, med stat och alla möjliga? Därför att det här är ju en transformation som vi är inne i allihop i AB Sverige, om jag säger så. Så att, jätteviktiga frågor, men hur, precis som Marie säger, det finns ingen önskan om så att säga, byta ut, utan att utveckla i första hand. Just nu har ju väldigt många företag, inte minst inom industrin, jobbat med korttidsarbeten under det sista året. En sak som vi har tagit upp från Centurions sida, men även från flera fackförbund, är ju att man inte har utnyttjat den här möjligheten till kompetensutveckling. Kan ni berätta om vad ni har haft för ambitioner, vad ni har lyckats med eller vilka svårigheter ni har sett ur någon slags kompetensutvecklingsperspektiv kopplat till permitteringarna? Mm. Det var ju ganska kort tid ändå som vi använde oss av korttidsarbete. Egentligen i stora delarna så upphörde det egentligen i juni och sen fortsatte det lite över sommaren för tjänstemän. Men, så jag tycker ändå man gjorde ett bra jobb på den korta tiden. Man valde en frivillig väg och erbjöd en hel del digitalt utbud, en del digitala föreläsningar ihop med KTH. Jag har inte alla liksom detaljerna, men väldigt mycket digitalt utbud. Och sen har man gått vidare och man till exempel alla har fått ett möjlighet till ett konto på LinkedIn Learning så att man kan fortsätta och liksom refresha kortare små kurser och sånt där. Så att det tycker jag att man gjorde på ett bra sätt. Sen är det ju en utmaning när folk ska jobba samtidigt. Så är det. Ja, och bara lägga till där att det som vi tyckte var lite utmanande, nu var ju det här ett krisläge och reglerna och stödet kom väldigt fort, så liksom ingen kritik på det sättet, men det var ju en balansgång, därför att beordrade vi kompetensutveckling så fick vi ju svårigheter, eller riskerade att få svårigheter med stödet. Och det gjorde ju att vi var tvungna att jobba väldigt mycket med att tillhandahålla det frivilligt. Och hade det kunnat vara bättre kanske att man hade kunnat få använda viss del av den permitterade tiden till någonting som inte var helt frivilligt. Jag vet inte, men det minns jag att vi diskuterade då, Marie, när vi tecknade vårt avtal. Men de personerna som jobbar med utbildning hos oss, de var väldigt starka också på att det är viktigt att det är frivilligt för att man ska tillgodogöra sig kunskap. Så att, ja, det är svårt att veta. Men vi var ju väldigt så här, nej, det går att använda halva tiden, var ju den fackliga organisationernas syn. Liksom. Går att använda halva tiden. Men ja, det hade vi lite olika syn på det. Men det var ju tydligen väldigt många som utnyttjade den frivilliga möjligheten. Så. Varmt tack Marie och Sofia för de här berättelserna som ändå visar att på våra arbetsplatser fungerar det ofta väldigt mycket bättre än vad det till exempel kan vara inom andra samhällssektorer som politiken och sånt. Att även om man tycker olika så har man ofta en gemensamt intresse av att hitta gemensamma lösningar. Ibland är man motparter, men i grunden så har man liksom ändå gemensamma intressen på sikt. Varmt tack för att ni valde att vara med. Och jag ska nu lämna ordet till Martin Linder som är ordförande i Unionen, Sveriges största fackförbund, ett av världens största fackförbund väl också, som ska berätta lite grann om hur Unionen så att säga hanterar de framtidsutmaningar vad det finns när det gäller att liksom värna medlemmarnas intressen och utveckla det fackliga arbetet. Varmt välkommen Martin. Ja, tack så mycket. Och tack för att jag får med här och prata om dessa viktiga frågor som ligger mig och oss väldigt varmt om hjärtat. Jag tänkte börja med att backa tillbaka lite grann till den rapporten här som Anders presenterade, som jag tycker har väldigt stora förtjänster. Jag vill rekommendera alla som lyssnar här att gå in och titta på den här rapporten.
Ska jag lyfta två dimensioner som jag tycker är särskilt bra i rapporten, så är det just den här, så att säga, modellen, jag skulle säga analysmodellen kring vad som skapar facklig styrka med de 11 dimensionerna som, för ibland tycker jag att vi hamnar i lite enkelspåriga diskussioner kanske, där vi landar i att nej, men det handlar bara om medlemsutveckling eller det handlar bara om förbundets ekonomi eller vad det nu må vara. Men genom att titta på de här 11 dimensionerna så får man en väldigt mångfacetterad bild av, som jag tycker stämmer väldigt bra, av vad det är som långsiktigt och totalt bygger facklig styrka. Så jag vill verkligen slå ett slag för att om ni inte går in och läser hela rapporten, så gå åtminstone in och titta på de här 11 dimensionerna och börja ställa sig själv frågor runt sin egen organisation och sin utveckling utifrån de perspektiven, så tycker jag själv att man hittar väldigt många spännande svar. Den andra dimensionen som jag tycker är väldigt viktig och bra i den rapporten är, och det gjorde ju Anders även i sin dragning här, hur tydligt den så här lokala arbetsplatsnära nivån och den lokala fackliga verksamheten lyfts upp som en helt vital pusselbit för den totala fackliga styrkan. Det där tycker jag ibland är den lite grann av den bortglömda pusselbiten när vi generellt sett pratar om den framgångsrika svenska arbetsmarknadsmodellen, för då brukar vi primärt, tycker jag, prata om hur viktigt det är med en hög organisationsgrad, alltså att så många som möjligt är med i facket för att vi ska bli representativa. Vi brukar prata om hur viktigt det är med att ha en hög kollektivavtalsteknisk grad, alltså att vi täcker så mycket som möjligt av arbetsmarknaden via kollektivavtal. Och det är såklart helt fundamentalt, men jag tror att det är väldigt viktigt att förstå att så som vi känner den svenska arbetsmarknadsmodellen, så utan att också ha lokal facklig verksamhet som fungerar på ett bra sätt, så skulle vi inte ha den modellen vi har. Och det har ju belyst på flera sätt redan i diskussionen här, men det är väldigt bra att det lyfts upp så tydligt i den rapporten också. För det här handlar ju väldigt mycket om det, att bygga ihop så att säga den centrala fackliga styrkan med den lokala nivån. Och det är ju verkligen inte antingen eller, utan det handlar ju både om att vi hela tiden måste se till att aldrig ge upp om att vi ska ha centrala kollektivavtal som på riktigt reglerar arbetsmarknaden. Och samtidigt som vi som fackliga organisationer hela tiden måste jobba med för att så här, återta arbetsplatsen. På många ställen är vi starka, men det finns också många, många ställen där vi har medlemmar där vi inte är tillräckligt starka på lokal nivå, vilket jag tror kanske är den allra viktigaste strategiska frågan för åtminstone mitt eget förbund och unionen långsiktigt, men jag tror också för stora delar av fackföreningsrörelsen. Sen tänker jag när jag läste och tagit del av den här rapporten och diskussioner att jag själv är en väldigt sån här liksom idédriven människa som tycker liksom att den fackliga idén är det viktigaste. Jag brukar ibland säga att idén är alltid överordnad organisationen och sådär. En organisation som inte kan leverera på idén har inget existensberättigande och så vidare. Men genom att titta på de här 11 dimensionerna så blir det ju uppenbart även för idémänniskor som mig att ja, det är klart att en idé är ju jäkligt bra att ha. Och jag står fast vid att det nog är det allra viktigaste långsiktigt. Men det är ju organisationen i sig som står för dem. Mycket av de ekonomiska och institutionella resurserna som gör att idén kan flyga och leverera resultat. Sen tänker jag när vi pratar om arbetslivets förändring och hur saker och ting utvecklas, vad är viktigt för oss framöver och sådär. Jätteviktiga diskussioner. Jag är liksom en ganska enkel människa av mig och har ett antal sådär 10-15-tal liksom modeller i huvudet som jag bär med mig. Och jag brukar tänka liksom att ja, väldigt mycket förändras, men den grundläggande uppgiften för oss som fackliga organisationer och egentligen för alla som vill påverka är egentligen densamma. Jag tror att man kan egentligen koka ner den till att det handlar om tre saker. Det handlar om att dels ha en verklighetsbeskrivning som ligger nära medlemmarna, som medlemmarna känner igen sig, som svarar upp på medlemmarnas arbetsliv ser ut idag i praktiken. Och den verklighetsbeskrivningen ändras ju hela tiden. Där gäller det ju inte att sitta fast i en gammal verklighetsbeskrivning. Men det räcker ju inte för en facklig organisation att ha en verklighetsbeskrivning och beskriva hur det ser ut, utan vi måste ju också ha idéer på hur vi ska kunna åtgärda, ha handlingsprogram, ha konkreta förslag på hur vi också ska åtgärda och förbättra och utveckla de saker som syns i verklighetsbeskrivningen.
Men för en facklig organisation i sådana här svenska kontexten så räcker inte det heller, utan det är ju otroligt viktigt för oss också att vi skaffar oss och har förmåga att se till att det där som vi vill ska hända för att förbättra arbetslivet också kan hända. Att vi har en förmåga att se det hända. Så verklighetsbeskrivning, handlingsprogram och förmågan är ju det vi hela tiden måste jobba med. Att utveckla, värna och stärka. Sen är det klart att i vilket sammanhang det görs utvecklas hela tiden. Sen kan det vara värt att säga, tycker jag, att eftersom vi är ju organisationer och rörelser som är både av och för människor, så vid sidan av verklighetsbeskrivning, handlingsprogram och förmåga så handlar det ju också om att vi alltid måste präglas av empati och medmänsklighet, och att vi också tar ställning runt de saker som vi inte tycker är okej på arbetsmarknaden. Sen tänker vi att när vi jobbar så jobbar vi ju övergripande i tre dimensioner, kan man säga, strategiskt. Dels handlar det om en inflytande strategi. Lite mer det klassiskt fackliga, att med hög organisationsgrad skaffa sig förhandlingsstyrka i kollektivavtal, kunna reglera arbetslivet. Det är ju så att säga vår primära huvudstrategi, att ha ett inflytande på alla nivåer, både den centrala nivån och den lokala nivån. Sen måste vi också jobba med en påverkansstrategi, att hela tiden försöka påverka andra aktörer att agera på ett sätt som ligger i våra intressen och våra medlemmars intressen. Det kan handla om stat, det kan handla om myndigheter, det kan handla om politiken, det kan handla om EU som är väldigt aktuellt i dessa dagar. Och sen den tredje pusselbiten i vår strategi handlar ju om vår individstrategi, där vi också måste se till att man som individ får ut ett mervärde. Ett mervärde som skapar någon form av egen makt i arbetslivet utifrån att man är medlem i ett fackförbund. Och den här sista biten, individdelen, har ju blivit allt mer framträdande i de fackliga organisationerna de senaste decennierna. Och det tycker jag inte vi ska skämmas för. Jag tror att det har varit nödvändigt, jag tror att det har varit bra och jag tror att det är helt avgörande. Men det är ju samtidigt en utveckling som vi hela tiden måste vara medvetna om, att det finns alltid en baksida på myntet. Så samtidigt som den här utvecklingen så kan vi också se att det under ett par decennier har blivit en mer professionalisering av det fackliga arbetet. Där det i viss mån har gått från att gått mer och mer åt att bli fokus på individ och service, vilket kan leda till ett kundperspektiv, än kanske på det här tillsammanskapet, engagemanget och medlemsperspektivet som ju är själen i hela vår verksamhet. Så det här leder ju fram till att om jag bara jättekort ska liksom punktmässigt beskriva vad jag ser som våra viktigaste frågor och utmaningar att verkligen jobba med, så handlar det ju hela tiden om organisationsgraden, kollektivavtalsteckningen. Och det gäller också, tycker vi, att se till att vi tecknar kollektivavtal som inte är luftslott, utan som verkligen reglerar arbetslivet för våra medlemmar. Och för att klara det måste vi ha vår förhandlingsstyrka. Det handlar om att återta arbetsplatsen, stärka, utveckla den lokala fackliga nivån. Något man inte ska underskatta, vilket jag tror vi ibland gör i den svenska fackföreningsrörelsen, för vi är lite bortskämda, är just de här institutionella förutsättningarna. Alltså vad är det som finns för förutsättningar runt omkring oss för att vi ska kunna verka på ett bra sätt? Tänk medbestämmandelagen, tänk förtroendemannalagen. Jag brukar ibland säga så här, att låt oss göra ett stresstest på vår organisation. Om förtroendemannalagen och medbestämmandelagen skulle försvinna imorgon, hur mycket kraft skulle då finnas kvar i våra organisationer? Och här tycker jag också arbetsgivarna har en väldigt viktig roll att spela. Alltså arbetsgivarna centralt i Sverige brukar ju ofta sjunga den svenska arbetsmarknadsmodellens lov, och man hyllar den. Men arbetsgivarna måste ju se att de står väldigt mycket för vilka institutionella förutsättningar det finns för att bedriva fackligt arbete på den lokala nivån. Vi kan titta, det nämndes England här förut, tycker det kan vara ganska intressant att titta bara tvärs över Östersjön i Finland just i dessa dagar. Så har inom skogsindustrierna så har arbetsgivarna där bestämt för att de inte längre ska teckna några centrala kollektivavtal, och med för tjänstemännen inom skogsindustrin i Finland har arbetsgivarna bestämt att de inte ens ska teckna kollektivavtal på lokal nivå. Snacka om att de institutionella förutsättningarna förändras för de finska facken att kunna verka för sina medlemmar. Och sen måste vi hela tiden jobba för att vitalisera våran medlemsdemokrati, för att se till att vi i grunden inte är företag och serviceorganisation, utan vi är medlems
föreningar som hela tiden måste stärka engagemanget, föreningsengagemanget och medlemsdemokratin. Vi måste alltid slåss för våran idé. I vårt fall för den partipolitiskt obundna, inkluderande fackliga idén som är exkluderande. Och sist och inte minst kan man väl bara konstatera att det finns inga genvägar att gå förbi vad det gäller att se till att man är så många medlemmar som möjligt. Att man har ett stort medlemsengagemang och att man har en hög arbetsplatsnärvaro. Utan det så spelar inte så många andra policies någon roll, tror jag. Tack Martin. Jag ska snart släppa upp Anders och Ann-Therese för ett avslutande samtal. Men jag tänkte ställa ett par frågor till dig. Den första gäller, berör det här sista. Ibland lyfts det ju fram att svenska fackliga organisationer kanske är för vänliga och för nära arbetsgivaren och att man tar för mycket ansvar kanske ibland och att man borde vara lite mer av en kamporganisation. Och där har ju olika fackliga organisationer naturligtvis olika strategier utifrån de förutsättningar som finns och sånt. Men hur ser du på den frågan? Ja, alltså det är ju en stor och lite vid fråga, men ibland tror jag väl kanske det är ett uttryck för lite grann så att gräset är grönare på andra sidan på något sätt, att man pekar på, titta vad stridbara facken i Frankrike är. Jag satt precis nu i 2 dagar innan jag gick med här i ett europeiskt möte med fackförbund från hela Europa. Jag kan säga att det låter ju inte som fransmän, de franska facken tycker att de har så himla mycket inflytande, utan med inflytande, reell makt att forma arbetslivet så kommer ju också ett ansvarstagande. Men självklart så har vi ju, vi ska ju hela tiden hitta kraft i det som våra medlemmar vill åstadkomma. Det är ju våran uppgift så att säga. Men jag tror att det egentligen finns väldigt lite som pekar på att den strategi som de svenska fackliga organisationerna har valt, att den skulle vara fel. Den brukar ju beskrivas som rätt framgångsrik, måste man säga. Ja. Marie och Sofia gav ju en ganska rosenskimrande bild av hur fack och arbetsgivare jobbar tillsammans. Hur representativ är den för, om du tittar på företag i stort, alltså även mindre och medelstora? Ja, men det är ju viktigt. Jag har ju själv en bakgrund från en liknande, fast i den branschen något helt annat. Jag har ju min bakgrund från Volvo i Göteborg. Men i mångt och mycket en liknande struktur, så att säga. Med stora klubbar, välfungerande samarbete och sådär. Och jag vet ibland på den tiden när jag var klubbordförande där och det kom ut ombudsmän och andra från förbundet hälsa på oss och vi gnällde över hur jobbet vi hade det, så brukade de skälla ut och sa att ni måste förstå liksom att ni spelar i Champions League jämfört med vilka förutsättningar många andra fackliga har. Och det insåg jag ju när jag började jobba fackligt så här, på nationell nivå, att det ser ju väldigt olika ut och väldigt många av våra... Alltså jag ska inte säga att vi har så jag vill ju inte ge en bild av att vi har så himla mycket extremt elaka arbetsgivare generellt sett i Sverige, för det tycker jag kanske ger en felaktig bild. Sen har vi arbetsgivare som absolut måste tas rejält i örat och skärpa sig i olika branscher. Men det som framförallt sticker ut är väl vilka förutsättningar det finns för att liksom bygga upp och driva en facklig verksamhet. Alltså, vi hörde här från Marie och det speglar lite grann hur det var i min gamla värld också, att jag tror hon sa att de hade 5 heltidsfackliga bara för unionen på Scania. Jag tror att den genomsnittliga förtroendevalde i unionen tror jag lägger cirka, vad är det nu, 1 timme i veckan tror jag på sitt förtroendeuppdrag. Och samtidigt så är den mest generella beskrivningen att man tycker att det är väldigt pressat att få loss den tiden. Så på många ställen är det väldigt tuffa förutsättningar att bedriva fackligt arbete samtidigt som man ska försöka sköta sitt jobb. Ja, jag tänker också på det. Det där har ju nämnts även inom andra sektorer, alltså att det är svårare att rekrytera fackligt förtroendevalda, fritidspolitiker och sånt. Att det är ett arbetsliv där det är svårare att vara borta några timmar i veckan för att det finns liksom ingen annan som kan fylla upp. Och arbetsliv har liksom förändrats. Så är det vanligt att folk säger att de skulle gärna vilja vara mer fackligt aktiva, men där liksom man får inte ihop pusslet med sitt vanliga jobb.
Nej, men det är ju det finns ju absolut många ställen där det är väldigt tufft, och vi får jobba ganska hårt som förbund för att både se till att vi bildar nya klubbar och stöttar de klubbar som finns. Och det händer ju tyvärr löpande att klubbar av olika skäl lägger ner sin verksamhet beroende på att det inte finns någon som kan föra det vidare, eller att man uppfattar att det är för tuffa förutsättningar. Men här handlar det ju, och även här tror jag egentligen inte det finns några genvägar, att man, vi som facklig organisation kan ju liksom inte peka, jag måste få fullfölja min mening nu, för annars så kan jag få väldigt mycket kritik, men alltså kärnan detta måste vara att det måste finnas ett medlem, ett engagemang, och vi måste se till att vi hittar rätt former som gör att ett förtroendeuppdrag i unionen blir liksom en plattform där man också får rätt förutsättningar för oss som förbund att kunna tillsammans med sina kollegor förändra, påverka och utveckla sitt arbetsliv. Det där måste vi stå för. Men sen så måste ju också arbetsgivare och andra som verkligen tycker att den här modellen är bättre än vad de ser runt om i världen på andra ställen också fundera på, okej, vad kan vi göra för att skapa för förutsättningar för att det också ska finnas bra facklig verksamhet lokalt? Och där kan jag tycka att arbetsgivarna kommer lite lätt undan ibland. Det är inte så att de ska lösa våran fackliga uppgift, det gör vi själva, men de sitter ju väldigt mycket på en makt utifrån vilka förutsättningar det finns att bedriva fackligt arbete. Tack Martin. Jag släpper in Anders och Ann-Therese också här. Och jag tänkte, Anders, du fick ju inleda det här samtalet. Jag tänkte att om du har någon kommentar kring vad som har sagts eller någon kortare reflektion utifrån vad du har hört efter att du inledde. Ja, det är ju många intressanta saker man kan ta upp. Det här senaste med att det gäller att få tid för fackligt arbete. Många vill väl utföra fackligt arbete, men det gäller ju också att arbetsgivaren medger det. Och där har vi ju förtroendemannalagen, alltså, för det är ju genom lokala överenskommelser man kommer fram till hur mycket tid ska avsättas för fackligt arbete, alltså på betald arbetstid. För annars blir det svårt med det livspusslet att om det ska vara en fritidsaktivitet mer eller mindre enbart. Men ja, Martin nämnde ju de finska skogsarbetsgivarna och du Kalle tog upp det med kamporganisation. Ibland kan kampen gå väldigt snabbt utan stora demonstrationer och sånt som i Frankrike, och ändå vara framgångsrik. Och då tänker jag på att även de svenska arbetsgivarna vill ju helt och hållet decentralisera och individualisera lönebildningen under början av 90-talet. Och det var ju då som de olika facken gick samman och bildade det här förhandlingsrådet inom verkstadsindustrin. Och vid en sådan förhandling då ville ju verkstadsföreningens ordförande Svanholm, han menade att vi skulle inte förhandla centralt kollektivavtal längre. Men då svarade Metalls ordförande Göran Jonsson på den tiden att då ses vi imorgon på ABB i Västerås. Det var ju Svanholms företag. Och det är det vår konfliktfond mot er balansräkning som gäller. Minuten senare återupptogs förhandlingarna om avtal. Alltså där höll, som det hette på den tiden, Metall, SIF och civilingenjörerna ihop. Och senare utvidgades ju det till facken inom industrin som tog initiativet till industriavtalet. Så det som började som en sorts motståndskamp mot fullständig decentralisering, alltså av engelsk typ till exempel, eller som finska skogsarbetsgivarna. Det ledde sen fram till industriavtalet i förlängningen. För det var facken som tog initiativet till det. Så det visar hur sammanhållning på tvärs av olika fackliga organisationer kan leda till resultat. Just nu är det ju Lärarförbundet och Lärarnas riksförbund som diskuterar ett samgående. För när man är splittrade så är man svag. Alltså, om det är flera fack måste man samarbeta. Ibland får man gå ihop. Unionen är ju ett exempel på att man gick ihop. HTF och SIS.
Intressant, Anders. Det där är kanske så att det kanske ibland är en felaktig beskrivning det här om huruvida man är stridbar eller ansvarstagande. Det kan ju vara så att är man stark så finns det en sån potential som man behöver inte börja använda sina muskler därför att motparten vet att de finns där. Alltså då kan man vara ganska trygg och stark i förhandlingarna. Mm. Ann-Therese, du ler. Jag tänkte, mycket av det här samtalet har ju ändå handlat om ganska traditionella arbetsgivare och fackliga organisationer och sånt. Futurion tittar lite grann framåt. Har du någon reflektion kring det vi har pratat om här efter ditt anförande tidigare? Ja, absolut. Det är mycket som kommer upp här. Men om jag ska välja två saker som jag stod och tänkte på precis. Det var just det där att ha tiden och möjligheten att kanalisera det engagemanget som vi ändå vet finns. Så finns det ju nu ändå en tid att utnyttja de digitala och den nya tekniken som vi ändå fått tränat på här ett år. Det finns ju faktiskt, vi ser att många fler har haft tid och möjlighet att organisera sig i andra föreningar till exempel under den här perioden, inte minst i sitt närsamhälle. Så det finns ju någonting gott i allt det här. Och om jag tittar också riktigt långt framåt så vet vi att unga människor påverkas ju av såna här händelser som vi har nu erfarit. Och man vet att det påverkar deras värderingar på sikt. Och det som ändå som tycker jag är liksom hoppfullt i det här det är att vi har en ung generation med ett starkt politisk medvetenhet, ett starkt samhällsengagemang. Man tar ingenting längre på ett sätt liksom för givet. Men jag tror att det med det man har erfarit. Men det som ändå det här året vi har tränat och bevisat, det är ju den enorma solidaritetshandlingen som vi ändå har gjort tillsammans. Där den yngre generationen nu har gjort enorma uppoffringar för att helt enkelt kunna säkra de sårbara, sköra och äldre i samhället. Så det är ju ett gigantiskt liksom uppoffring och en träning vi har gjort som jag tror börjar väldigt bra framåt för det vi vill åstadkomma och det samhället vi vill säkra framåt och värna. Tack. Vi har fått en fråga här från våra tittare som gäller just det här med samgåendet mellan Lärarförbundet och Lärarnas Riksförbund. Jag ska inte avkräva att säga om den är bra eller dåligt, men Martin, du leder ju ett förbund som egentligen byggde på en stor sammanslagning. Om du skulle ha någon erfarenhet, vad är liksom riskerna och vad är liksom styrkan i att bli större? Finns det inte risk att man tvättar ut sin identitet eller vad ska man ha med sig när man diskuterar samgång? Ibland spekuleras det även om Unionen och IF Metall borde gå ihop på sikt. Ja, men det är kanske här som jag tycker att just den här modellen med de här 11 olika dimensionerna på facklig styrka är en ganska bra analysmodell. Får man ett positivt svar på ett antal av de här dimensionerna att vi skulle liksom förbättra vår styrka i olika dimensioner genom att hitta andra former, vilket i det yttersta så innebär ju det att gå samman, men precis som nämndes att titta på Unionen och IF Metall, vi har ju liksom på olika sätt i över 2 decennier samarbetat väldigt nära i att teckna kollektivavtal, hålla industriavtalet uppe, så jag tycker det finns ju samarbete man kan bygga utan att gå ihop, men jag tror att så funderar man, är man 2 förbund som funderar på att gå ihop så ska man åtminstone kunna svara på 5 eller 6 stycken, varför då, varför då, varför då, varför då? Så att man verkligen vet vad är det i kärnan som gör att vi tycker att vi har en tillräcklig intressegemenskap? Kommer vi stärka våra muskler? Kommer vi stärka vår ekonomi? Eller vad är det egentligen det handlar om? Det kan ju, sen tror jag då, som en idémässigt buren människa, att det allra viktigaste är att man har en intressegemenskap, en idégemenskap, annars blir det väldigt, väldigt svårt i förlängningen. Tack Martin. Våran tid rör sig mot sitt slut. Jag vill tacka alla ni som har tittat. Men jag tänkte först så ska Ann-Therese, Anders och Martin. Vi börjar med Anders om man vill ha ett sista ord i vårt samtal. Något medskick.
Ja, just nu kommer jag inte på vad jag ska säga, men det finns ju mycket. Vi har ju pratat om pandemin här och distansarbete och sånt. Ja, det gäller för facket att försöka finna nya former om, för troligen kommer distansarbetet att fortsätta i ganska stor skala. Inte minst för många företag skär ju ner kontorsytorna och då blir det ju ännu svårare att träffas där om man inte har en egen arbetsplats överhuvudtaget. Eller det finns inte ens något ledigt utrymme eller skrivbord ledigt. Där tror jag att det är viktigt att företagen inte skär ner allt för mycket, utan att det blir en balans mellan hemarbete. Det har ju sina fördelar med hemarbete, många uppskattar det, men man saknar den sociala kontakten. Och facket kan eventuellt fylla en kontaktskapande funktion både genom fysiska möten när pandemin är över och genom digitala medel att knyta ihop medarbetarna och ja, hur vill man påverka sin arbetsplats, antingen det är den där hemma eller den gemensamma arbetsplatsen och villkoren. Så det är en stor utmaning för facket, detta med hemarbete och digitalisering. Sen är det ju väldigt olika, men det gäller i första hand tjänstemannaarbete detta. Och Unionen är ju ett tjänstemannaförbund, så att det är för grupper en viktig utmaning. Tack Anders. Och som sagt, jag påminner om att det Anders har skrivit. Den här rapporten finns att hämta på Futurians hemsida. Vi ska också lägga upp lite länkar till annat som Anders har skrivit i närliggande ämnen. Ann-Therese, har du något medskick? Ja, men jag tar vidare. Anders slutade. Just det att pandemin kommer vara kvar, distansarbetande, hybridarbetandet kommer vara här. Vad innebär det? Vad vi behöver göra nu då, dra ut linjerna. Jag återkommer till där jag började. Vi måste se vad har det här för effekter på kort sikt. De har vi ganska god uppfattning om. Men vad innebär det på lång sikt? Det är det vi inte riktigt vet. Hur blir det med allt från jämställdheten till, liksom, till den mentala hälsan, psykisk ohälsa, arbetsmiljöfrågorna generellt blir relativt nya. Är det här en bra utveckling? Tack Ann-Therese. Martin, vad tycker du vi ska ta med oss från det här samtalet och den här diskussionen? Jag kommer på att tänka på när jag för några år sedan mötte en amerikansk fackföreningsledare som jag tror heter David Rolfe, som är en väldigt intressant person. Han har skrivit mycket böcker och sånt där som man kan googla på, om jag nu kommer ihåg namnet rätt. Jag får gå ut och dementera det annars. Jag träffade honom för några år sedan och då vet man ju att i USA har ju fackföreningsrörelsen haft ett otroligt tuff och dålig utveckling. Så då frågade jag honom ändå att om du utifrån ditt perspektiv skulle ge oss i Sverige några råd, så att säga, svensk fackföreningsråd ska tänka på. Det var ju liksom en ganska absurd fråga att från deras situation skulle ge råd till kanske den mest framgångsrika fackföreningsrörelsen, den svenska alltså. Men då sa han något som jag tyckte var väldigt tänkvärt. Han sa, reinvent yourself while you can, because then after that it's too late. Alltså, se till att förnya dig, förändra dig under tiden du kan, för att har du inte gjort det i tid så är det för sent sen. Och det är klart att en av de saker som vi verkligen måste ta oss an nu är ju inte minst en digitalisering, transformation som pågår. Att, det måste vi på olika sätt i fackföreningsrörelsen ta oss an. För annars är ju risken att vi på andra sidan tunneln där inte är tillräckligt relevanta. Och då är det svårt att komma tillbaka sen igen. Tack Martin och tack Anders och Ann-Therese och även Marie och Sofia som varit med tidigare i det här seminariet. Det är Futurion, tankesmedja för framtidens arbetsliv, som har hållit det här samtalet om facklig styrka i framtidens arbetsliv. Rapporten finns som sagt att hämta på vår hemsida. På vår Facebook och vår hemsida kan man också se andra samtal och seminarier som vi har haft här under våren och även längre tillbaka. Varmt tack till alla medverkande och till er som har lyssnat.